Välkommen tillbaka. Jag är Dr. Avskyvärd, framtidens superskurk. Det här är min videoblogg där ni får se en mörk stjärna på uppgång. Och nu är det dags för veckans onda plan. Jag testkörde min förstörelserobot förra veckan. Och ja, jag kanske inte lyckades kidnappa landshövdingen. Men ni kanske har läst om det i tidningarna. Under rubriken Live Riddare kvaddar landshövdingens sportbil. Ja, de försöker mörka att jag har den här teknologin. Doktorn! Doktorn! En sekund bara. Ja, vad är det? Ja, det här är Fuktan, min hantlangare. Jo, hej! jag skulle putsa roboten lite men den bara flippa ur. Kom det fukt i kretsarna? Kanske lite? Ja, Fuktans superkraft är att göra saker fuktiga. Ja, gör saker fuktiga! Och roboten är ju full av elektronik. Så då vet du väl att du ska hålla fingrarna borta. För det kommer ju fukt i där. Annars kan du inte bara gå och stänga av den röda knappen på väggen. Ja, titta brev. Dr. A. Biggest Fan. Vilket fint namn. Dr. A. Biggest Fan skriver: Dr. A. Jag har ett problem. Jag har just börjat en ny tjej i min klass. Och hon är jättesöt. Problemet är att hon inte verkar veta att jag finns. Vad ska jag göra? Hur ska en superskurk göra? Ja, kärlek är inte lätt. Men det mest ärliga superskurksvaret är att du borde ignorera henne. För hon skulle bara vara en distraktion för dina planer. Den stora röda knappen på väggen! Men om du ändå vill få henne att upptäcka dig, då är mitt tips att bara prata med. Välj ett sammanhang när hon inte är trängd, väldigt oskyldigt än. Och om hon är intresserad, ja då kommer hon vilja stanna och prata. Jag hoppas det hjälper. Doktor är biggest fan. Doktorn. Den liksom vaktade avstängningsknappen så jag fick... Vadå? Slå ner den med en kvast. Det verkar som att veckans onda plan får skjutas upp på grund av att roboten är trasig. Vi ses nästa vecka. Just det. Glöm inte bort att likea och subscriba om ni vill se mer av mig. Hej då!